Dess, ja, tjena, så snabbast i B-finalen till den här B-finalen i morse. Slog ett personligt gol, 1:10:63. Om man kan putsa det lite mer, det är ganska jämnt. Vi har också då Helsingborgs Nelly Rasmusson där på sin bana 5. Men kommer upp vid halva distansen så är det väl samlat fält. Och den som är allra snabbast upp till räddningen, det är Västerås-semerskan Filippa Sterling som gör en öppning på 33.2. Har då en 3.21 ner till Sköpens Liga Kimmel. Så ligger 2/10 snabbaren i Åse. Och nu landade på 1:10:63. Förlåt mig, 11:31. Det var hennes personbästa 1:10:63 som vi ska försöka och hålla koll på här ikväll. Får med sig Kimmel och Berg och sen kommer den snabbt Daniel Lansman stått för i Falkenhamn Köping, men här är det en Sterling som kommer att ta hem med finalen på 100 meter bröstsim. Filippa Sterling från Västerås vinner den här B-finalen och det gör på ett nytt personligt